Över hela världen pratas det nu om det brittiska kungahuset och om de här två, prins Harry och hans fru Meghan. För de har varit med i en intervju som blivit väldigt uppmärksammad, där de varit kritiska mot kungahuset i Storbritannien. Förra året sa Harry och Meghan att de inte längre vill jobba för drottningen och de andra på slottet och de lämnade kungahuset. Men de hade inte pratat så mycket om varför. Tills nu i intervjun. So when I ask the question, why did you leave? The simplest answer is lack of support and lack of understanding. Där det alltså kommer fram mycket kritik. Bland annat säger de att Meghan inte fått tillräckligt med skydd och hjälp när hon mått dåligt och att de har upplevt rasism. Drottningen, som är Harrys farmor, säger att de är väldigt ledsna att höra Harry och Meghans berättelse. Att de tar kritiken på allvar och kommer hantera den i familjen.